Det är nog bra. Nej. Det är fan hemskt. Börja ta betalt. Hem, nej. Alltså, they have their ups and downs, typ. Så. Vi, Julia, vill du se... Kolla på filmen! Julia, här. Det är Tingeling, va? Kom hit. Kolla på filmen, annars kastar jag ut på balkongen. Ja. Vill du se magi? Ska jag göra det? Ja, jag gör det. Ja. Kolla nu. Facklan funkar fortfarande under vattnet. Gör det inte. Åh! Oh! Ränje. Det gjorde den. Va? Du går ju, du simmar ju inte ens. Va? Jag är här uppe. Jaha, nej men okay. Det är typ så när man... När du kommer längre bort från mig så blir det typ buggat. Jag vet inte varför, men... Varför är det ett stort jävla träd här? Och vart fan kom det ifrån? Jag vet inte, jag gick inte hugga ner heller. Jag funderar på hur jag ska fixa en sån här jävla... Vad heter det? Den där jävla gubben. Min jättestora gubbe. Alltså jag kan inte göra det. Men jag vill det. Jag vill leka med honom igen. Ja, han var söt. Stor jävla bläckfisk. Ekorre! Nej, ekorre! Varför blir det där borta för mig? Aj! Hej Rudin! Tippar du till mig nu igen? Lilla buse. Buse? Jag försöker leta efter de där människorna! Människorna! Jag vet inte vad jag ska göra. Jag ser dig. Bakom dig, Julia. Ja, jag slog på handen där. Jag ska också slå på honom nu. Oj, rädligt! Sådär. Jävlar. Men ska inte det vara människor här, eller? Men det är ju en brasa där borta. Jo, men det skulle vara människor här vi är nu. Men då kanske jag har tappat bort den. Ja, det är sant. Kanske försvann när jag hade startat servern eller någonting. Oh, ja. Hej, du är här. Nathalie, sitt still! För helvete! Skit i vad hon gör, vad fan. Alltså, jag håller på... Så länge hon inte har sönder någonting så är det lugnt. Ja, det gör hon då. Slå inte sönder dem här. Nej, jag brukar... Oh, det var ju massa folk här! Ja, jag vet. Det var därför jag sa att du inte skulle slå sönder dem för... Eller döda dem kan jag göra. Jag dödar dem i alla fall, men jag måste... ha kött från dem. Oh, fuck. Fuck! Jag försöker reparera dem. Jag dog. Okay. Stanna kvar där, Julia. Kom. Det är en kvar här. Ja, jag vet, men jag dog. Så jag kommer... Alla, du kommer ju bli TP till mig förmodligen. Men jag, vi springer ut hit på direkten. Han som är kvar är... Nu kör vi! Ja, kul. Jag kommer ingenstans. Nej, jag är på väg till dig. Allting har inte kommit upp än. Så. Jag springer mot dem nu. Men du får inte ha den där asken. Det är öringen i den. Alltså jag sitter så inte ergonomiskt alltså. Va? Fan, jag sitter i soffan med laptop. Ja, det är bra. Inte alls ergonomiskt. Jaha, men jag så. Oh, Julia, du måste kolla på, vad heter hon, Peachy. Fan, på Twitch. Så jävla snygg. She got a fine everything. Sorry? She got a fine everything. Jävla snygg. Nathalie, sätt dig ner! Det är ingen idé att du ser bitter ut. Vart är de nu då? Ja, över här. Jag tror de alla respawnar. Ja, jag kan krokodil efter mig. Varför då? Där, jag ser dem. Vart är krokodilen? Nej, här. Här, bak och se den. Nu drar vi över. Jag som tänkte man kunde slippa skimma. Simma. Skimma. Fan betyder det, eller vad fan är det? Okej, okay, snälla så att det ligger kroppar här. Oh, en låda. Ta lådan du, Julia. Ja, det var ju bara ben och sten och fan. Så. Ligger mer kroppar.
Sluta larva dig. Nej men för fan, jag ska... Så, kanske jag kan lota någonting eller? Okej, okay, fortsätta vidare här. Okej. Okay. Vi hade ingenting speciellt att göra. Nej, sant. Va? För helvete Rodin, sluta spana framför mig! Mm. Jaha, vi är här på kartan. Vad skriker ni efter, eller? Vad fan skrämmer du mig för? Vadå skrämmer? Jag har fan inte ens bort vid datorn. Vart är vi nu? Vi är ute och farmar. Eller, här kallar, det är läger här! Va? Folk ser mat! Jo, men jag slåss. Oj, vad inte hjälp jag var där. Kände jag. Så, nu kör vi. Vad sa du? Fan tog mitt svärd då egentligen. Ja, det är något sönder så länge. Du har dött jättemånga gånger så. Nej men jag har ju ett svärd framme. Vad är han för något? Är han blacksmith? Det sitter på baren nu. Han har ju bara en hammare. Jo men är han blacksmith? Han är en... Nej, armorer. Vi har ju en armorer. Fan då? Ja, jag arbetar på det. Ja. Ja, det är han dog bra, på ett slag. Han har inga händer. Slå inte honom, slå inte honom! Låt mig ta ett slag först. Så, nu får ni göra vad fan ni vill. Så länge jag har ett slag så är det lugnt. Vad är hon då? Fighter. Ja, ah, okej. Helvete vad hon tål. Jävlar vad sin har. Men! Så, nu får ni ta hennes kropp om ni vill. Ska ni inte loota kroppen också? Nej, får jag göra det själv då? Så, vart ska vi? Oh, är det en grotta här? Nej, det är ingen grotta här. Rodin, sluta stå på trädet. Fan, vad har trädet gjort dig liksom? Vad var det? Vägen? Är det här för något ful? Nej, slå inte på dem! För då kommer mammorna komma. Det är ju inte. Det var jävla krokodil. Strong. Ja, vi måste ta tillbaka snart. För mitt vapen håller på att gå sönder. Eller mitt sista vapen håller på att gå sönder. Oh, det är mina bra items nu. Min Iron Warhammer eller fan det hette. Och min jävla dolk. Jävla, vet du fan vad den här heter? Nameless någonting. Hittar du på filmen, Nathalie? Vad du? Nu sitter jag på. Hej, du är här vi är. Här har jag sprungit. En gång i tiden. 1943 typ sprang jag här. Jag tror Rodin sitter fast någonstans. Jo, jag sitter fast nu. Se, bara svana framför mig. Försöker skrämma mig. Tror han är slender vän. Sluta dra iväg man. Du, det är ju gena bakom en. Ja, men vi skiter av dem. Jo, aloe vera. Sluta försöka... Hej. Ja. Nu kommer ju igen den här. Fyraxan! Han är han? Nej! Vad elaka ni är. Va? Nej. Man hör bara... Du säger jag. Du, jag låter dem vara. Det är ni som attackerar dem. Dö! Ser du? Vad gör vi här nere i dalen? Jag har fan ingen aning längre vad livet går ut på. Men vad vet jag om livet? Du bara myser. Jävlar vad det börjar lagga eller? Du? Kommer ingen vart. Nej men det är lugnt. Vi bara rubberbända tillbaka. Va? Du är ju för fan vid oss. Fan är Julia nu då?
Det är här borta, hon är långt bort. Här har vi folk. You get MIA. Nu robbebänder jag tillbaka igen, vad händer? Va, du är ju hos mig. Ja, men... Jävlar vad du laggar. Nej, men... Inga framme. Vad är det som låter? Ja. Det gillar jag ändå, när man går ut för en klippa så hoppar den av sig själv istället för att man måste trycka på space. Det är lite roligt ändå. Undrar vad det här är för något. Hej. Fighter. Fighter. Vad är hon då? Fighter. Okej, okay. Då bara dödar hon då. 8. Ja, då blir det slå ett slag innan ni börjar slå på dem. Jag vill bara få alla human flash. Och så kan ni loota dem också innan ni dödar dem. Eller innan ni tar kropparna. Nej, säger man. Varför inte då? Nej. Rodin, vad fan? Va? Du vet vart. Jag har ju levt efter den där brasan. Hej, jag vet, det kanske finns en spindel här. Nej, det var här du och jag var, Julia. Va? Det var ju... Där du och jag var när det var värsta stormen och så. Ja, kanske. Igår alltså. Ja, det var. Då sprang jag... Fan, sprang jag? Jag vet inte vart jag sprang. Men vi sprang inte åt det här hållet sist dock. Nej, vi sprang uppåt här, va? Ja. Hej, det var någonting. Jo. Krokodil, tror jag. Krokodil? Där. Hej, hej. Känn på min... Alltså... Jag får inte vara med. Jag är svårt broken. Ja, då får du reparera. Jag får inte vara med tydligen. Det är fast inte. Aj. Vad fan kom den där stenen ifrån? Någon nog dog här bara. Det spånade en sten på mig. Jaha. Jag ser det fast. Julia, sluta springa iväg. Men det laggar. Det är det jag säger. Det laggar ju gå på huvudet. Ja, men det kan vara att ni inte klarar fyrverkerier. Ja, men jag får väl stå här och hugga lite i... Ja, det är lugnt. Du borde la fintra till mig snart. Där! Nu är jag. Oj! Oh, nej. Han gillar inte eld i alla fall. Kolla nu bara. Bam! Vänta, vi är hemma nu. Nej. Va? Det var inget. Nej, hon kollade precis när du skulle ju igenom. Det är blod medan vi färdbryter. Alltså det är jävla gena alltså. Nathalie, jag tror inte du ska kolla på det här. Jag vet inte varför det var mer intressant än Tingeling för. Det är blod. Det här står ju helt jävla folkslag. Åh oh, nej. Så slår vi ingenting. Nej, vad händer nu? Hallå? Julia? Väl? Väl? Vad fan händer? Vad gör ni? Jag vet inte, först kom de och hade kläder på sig och sprang mot oss och sen plötsligt hade de mer kläder på sig. Ja då. Ja, jag håller på att slå på dem. En jävla hammare. Ja, det är repareringshammare. Ser du inte hur stark den är? Chilla nu. Den är hyena i stenen. Ja, den sitter fast. Och bara slå på Rodins kropp också, för hans kropp är ju min kropp. Så. Vad gör du? Slå inte den! Rasist! Nej, svart. Åh. Det här kommer inte folket på streamen gilla. Skit det gör. Va? Skit det gör. Ah! Vänta, jag ska serva den här. Helvete, varför är det gener överallt? Jag har ingen aning. Det är Julias fel. Nu släng den! Kan du dö eller? Vad? Okay. Jävla kanin! Jag ska! Vänta! Okay. Fan den dog! Jag trodde jag sövde den! Åh kanin! Kan vi ta en kaninfarm eller? Nej du! Men inte igen! Var... Nej, inte igen! Det var... Fan. Igen. Nej, du vet hur det gick sist. Ja, du bara tar mina kanin och dödar dem. Ja, jag är hungrig. Det är bara det som händer alltså. Så. Orkar det kosta jag kan inte bomb? Reparera mitt svärd för. Du har ingen scen förmodligen eller något sånt där. Du ja.